Vi befinner oss i en akut klimatkris. Ändå fortsätter de flesta att leva sina liv som vanligt. Det beror inte på att vi inte bryr oss, utan på att vi gör som alla andra. Fördelen med det är att en förändring kan gå fort. Om 100 000 svenskar tar ett flygfritt år kommer långt fler att följa efter. Jag tar ett flygfritt 2020. Jag tar ett flygfritt 2020. Jag tar ett flygfritt 2020. Eftersom jag har 2 barn och jag vill att de ska ha en framtid. För jag insåg att det finns inget utrymme för flygande och vi ska ha en chans att uppnå klimatmålen. För att gå före och visa vägen. För att om alla flög som oss svenskar skulle vi vara chanslösa. Eftersom det är en av de viktigaste sakerna jag kan göra för klimatet. Eftersom jag vill göra allt jag kan nu. Det sänder en viktig signal till våra politiker om att agera nu. Anmäl dig Till Flygfritt 2020 du med. Tillsammans gör vi skillnad.